Vi börjar med att skratta. Malmsjö, Claes Malmberg, en ära att ha er här. Ja. Och jag menar, en Malmö FF-are som jag är och som du är. Så, du? Ja. Jag gejsar. Jag har blivit Malmö FF-are. Ja, så du har det? Är du Malmö FF-are nu? Nej, jag var och tittade på matchen. Ja, du var det. Ja, så jag trodde. Ja. Nej, men Janne, det är klart att jag är gejsare. Så att jag håller rest my case för tillfället. Men vi kommer. Ja. Gejs, du, när spelar de? Ja, när kan du komma? Men det är inte därför ni är här. Varför är vi här? Ja, alltså jag tror det är därför att vi ska prata om Charlies tant. Men jag är inte säker, i alla fall inte när jag har suttit här med under reklampausen. Jaha. Men ni ska ju lira något som heter Charlies tant. Ja. En komedi. Jaha. Ja, precis. Och jag tror inte ni har några problem med att göra komedi ni två. Men vet ni vad det är ni ska spela egentligen? Inte riktigt. Nej. Men jag, i morse, så var klockan 4... Så vaknade jag, hade glömt att sätta på väckningen. Ja. Så tog jag den och så såg att det var något meddelande. Så det läste jag sen när jag vaknade klockan 7. Ja. Och då fick jag reda på vad jag skulle göra. Ja, i pjäsen. I pjäsen, ja. Det var ju lämpligt innan du skulle komma hit. Jag visste inte alls. Men du fick inte med dig telefon, va? Så du vet. Men jag fick inte med annars att jag tänkte att läsa upp vad jag skulle göra. Men Claes, kan du berätta lite grann? Nu vill jag ju säga, Charlie Stant är en sån där gammal klassisk komedi som många då känner till, som är lite äldre i alla fall. Men alltså, sen bearbetas ju denna, så det här blir ju en form av musikalversion av Charlie Stant, kan man säga. Men den handlar väl i grunden om en person som, alltså två unga par som ska träffas, och detta är då vid förra sekelskiftet. Så då, de här unga paren fick ju inte träffas utan att ha ett förkläde med sig, så länge sedan är det. Och då, har du läst? Nej, men jag hörde någon som har berättat. Jag hoppas att det är rätt pjäs jag beskriver nu. Jag är lite osäker, Jan, men detta är en pjäs som jag i alla fall har hört talas om. Den handlar om detta. Och då ska de ha det här förklädet, och då har de en tant från Brasilien som ska komma på besök, så att säga. Ja. Så att hon ska då ha det här förklädet. Men så kan inte hon komma. Och då dyker det upp en vän till familjen som då får uppdraget, kan man säga, att spela den här tanten och gör det motvilligt, så att säga. Så det är inte liksom en man som klär ut sig med glädje till kvinna, utan sen så tycker han väl kanske att det är trevligt efterhand, så att säga. Så det är och så förvecklingar som det är, och Jan kommer in och går ut, och sen så kommer jag och Jan in samtidigt, och sen är Jan ensam på scen, sen är det som vanligt. Och så lite svensk sommar på det också. Ja, så kan man säga. Ja, tack. Ja. Du fixar det. Ja, det gör jag. Levererar ni, så lovar jag leverera vad jag kan. Ja. Men alltså, jag tänkte på er. Det som jag tycker ni har gemensamt är att ni har ju kastat er mellan väldigt många genrer genom åren. Det har varit allt ifrån komik till slager till musik och allvarlig teater och så vidare. Jag har kastat mig, vet jag ju nu inte om jag... Svingat dig! Nej, jag har trätt försiktigt över gränserna till det ena och det andra. Va? Jo. Du har kastat det. Jag har nog mer kastat, men jag tror det är någon slags vild panik. Men jag omformulerar det då. Då säger jag så här, att ni har ju verkat inom flera olika genrer. Ja. Och det tycker jag ni har gemensamt. Ja. Kan ni skriva under på det, eller? Ja, det kan vi nog. Ja. Har det alltid varit en lätt resa, Jan, att bli accepterad i alla de här olika genrerna? Eller har man tittat snett då på någon som helt plötsligt går från Dramaten till att sjunga slager? Ja, det var väl... När jag började med det lite lättsammare, när jag gick från Dramaten, och med sång och musikaler och sånt där, så det var flera skådespelare. Nej, men det där vill jag också göra. Ja, men vad fan, det är ju öppet för dig. Det är bara så att de flesta människor kan ju sjunga. Godtag! Men så att, och nu är det... Nu har ju gränserna suddats ut lite. Och det är ganska skönt. Men så du fick i alla fall den att folk tyckte var lite avundsjuka, tyckte det vill jag också göra. Det var inte det att stötte bort det. Nej. Lite avundsjuka på att vad du får göra mycket. Jaha. Man får ta chansen när den kommer. Men du sjunger, du har ju en fantastisk pipa. Jag måste lyssna på hur det lät för ett halvår sedan ungefär. Nej, jag skojar bara. 1967. 1967 lät det så här. Kul. Ja, vad säger du? Ja, det var inte så dumt. Nej, det var det inte. Måste jag säga. Fantastiskt bra. Och det här är ju någonting, det är ju toner som du gick och nynnade på när du var yngre. Ja, framförallt var det ju så här att vi har ju en längre relation till Jan än vad Jan vet. Alltså, därför att jag hade... Nej du, det vet jag, för du berättade du en gång i Göteborg. Ja, just det, jag har gjort det faktiskt. Nej, men då hade jag ju den här, framförallt från Stoppa världen, den singen.
där det var att bygga upp ett stort berg på ena sidan och så var för en tokig jag på andra. Och när jag var liten, alltså 3-4 år, så satt jag och lyssnade på den om och om igen. Uh-huh. För det finns en liten intressant sak i detta också som inte egentligen Jan behöver ta ansvar för givetvis. Men min pappa och Jan Malmsjö när de var unga är liksom identiskt lika. Alltså de är så otroligt lika. Så att det var mycket sådär när jag satt och väntade på farsan och han aldrig kom hem. Så lyssnade jag på Jan Malmsjö, så det blev lite sådär. För jag tyckte de var lika att se på konvolutet. Ja, ja. För du var clownsminkad på ena sidan. Ja. Och så var du dig själv så att säga på den andra. Ja. Så på det sättet har man haft liksom en relation till Jan även på annat sätt. Så. Ja. Men du, alltså, det är ju, du har en riktigt fin pipa där alltså. Tackar. Ja. Tackar. Men du, alltså hur, om du då, om vi ska, jag menar inte att du ska summera din karriär här på 6 minuter, men jag tänkte att om du då hade fått tänka lite med... Har jag 6 minuter? Åh herregud, det kan jag dra på 1 minut. Vad väljer du att lyfta fram? Alltså vilken genre tycker du i så fall har varit roligast att pyssla med? Vad mest givande? Ja, det är blandningen va. Mm. Att få göra allt möjligt. Att vara i en ensemble, den sociala sammanhanget, och även stå ensam och läsa en dikt. Mm. Men det roligaste som jag någonsin har varit med om i teater, det är La Cage aux Folles i Malmö. Det var så roligt. Det var underbart. Det blev, och till premiärdansören där nere sa, nej, han vill inte vara med. Bara kvinna går ner i spagat, aldrig i livet. Jag är med. Så att det hyrdes ju in folk, men han var tvingad att vara med. Ja, ja. När sista föreställningen, när jag går omkring och sjunger vår bästa tiden och alla grät. Till och med, jag kunde knappt sjunga själv. Nej. Då kom den här dansören till mig, Jan. Det här var faktiskt det roligaste jag har varit med om inom teatern. Vilket minne. Kan det bli. Ja, det är, fantastiskt. Ja, det är underbart minne. Claes, min första kontakt med dig via tvn då hade inte vi träffats, men det var det vi ska titta på nu. Jaha, jag tror du kan gissa vad det är. Nej, det var Frank Gunnarsson som var då välkänd satiriker, han lever fortfarande i Göteborg. Så att han, vi sjöng Lilla snigelaktare och så la vi honom i såsäck där så fick han gestalta snigel. Det var nästan men detta var ju verkligen någonting som stack ut ordentligt. Ja, det gjorde det väl. Vet du vad jag fick reda på? Nej, jag vill höra. Att det mesta som gör av Jönsson när han står ute, det är improvisation. Ja, det var det. Mm. Dock inte improvisation. Det. Ja. Du. Nej men. Jo, det var rejäla chansningar som ibland gick hem, kan man säga. Ja. Jo, men det var att hitta på i stunden. Men du, frågade du Jan om det, hur du har tagits emot att göra olika, beträda olika genrer så att säga. När man då, från Ronny Jönsson till, ja, du har gjort Bäckström nu, ja, och du har gjort en del annan allvarlig teater och sjungit och sådär också. Hur har det varit för dig då? Har du mottagit? Vad har sett för dig? Alltså, jag hade ju ingenting att komma ifrån på något sätt. Jag började ju med fria teatergrupper och liksom fick ju ta de jobb jag kunde få. Och började spela mycket barnteater i början, vilket för min del var en väldigt bra skola av det skälet att man får vara uppmärksam eftersom det kan komma vilka kommentarer som helst. Och det är fortfarande så att jag gillar ju när publiken hörs och ger sig till känna i komiska sammanhang, vill jag lägga till. Men sen tror jag liksom att det är nog mer inför publiken, eftersom jag börjar att spreta så tidigt, så tog det ett tag, tror jag, innan publiken riktigt vande sig vid att jag gjorde massa olika saker. Så jag tror att i början på min karriär så var det nog till min nackdel, men alltså rent publikt. Men nu känns det som de sista 10 åren, så känns det som att folk uppskattade och upptäckte mer, så att säga. Så att, och för min egen del så är det nödvändigt, för jag har så dåligt tålamod, så jag skulle inte kunna hålla på med en sak bara. Var kommer en midsommar att ströma in i sammanhanget? Den kommer in, och det var Backateatern 1991. 89 gjorde vi den. Och sen gjorde jag Les Misérables direkt efter den. Alltså, ja, men så, just där tänkte jag. Ja. Strindberg har ni spelat båda två. Du har spelat Spöksonaten, va? Jaha. Ja. Bland annat. Ja. Bland annat. Ja, precis. Ja. Med Strindberg. Och det... Spöksonaten, då vann jag första pris i det här som nu inte finns längre. I Norge. Mm. Instiftades pris. Och som bästa huvudroll fick jag åka till Norge. Och det var 100 000. Kalla! Och 100 000, när jag gick upp och höll tacktalet, så vände jag mig till allihop och ber och få tacka för de 75 000 kronorna som har tilldelats mig. Ja, jag vet att det är 100 000, men de 25 000 har min hustru redan packat. Hur snabbt gick det att bränna de där 75 då? Jan, hur snabbt gick det att bränna de där 75 då?
Oh, så mycket hål det finns. Ja. Men är det märkligt hur mycket hål det kan finnas just när pengarna dyker upp? Ja. Hörrni, i sommar så brakar Charlies tant lös. Ja. Det borde gå bra, tror jag. På Gunnebo slott! Det är roligare när du säger Guggenheim-teater. Nej, men Maria sagt till mig, du får inte hålla på så och blabbla sådär. Nej. Utan, säg på dig, ja. Gunnebo slott! Härligt. Ja. Premiär 1 juli. Julli, precis. Det är bra. Nej, men vad härligt. Det kommer ju bli underbart, det känner jag på mig. Riktigt härligt att ha det här. Tack så mycket. Vi får prata med Immifif någon annan gång. Det får vi göra. Ja, det får vi göra. Jag bor ju där nere så kan ni gå på matchen. Jag kan fixa biljetter till dig. Ja, visst. Jag vill inte ha dem, jag ser ju på grejs. Jag har det blå kortet så att jag kommer in ett år. Då tar jag gärna dem i så fall. Ja. Hörrni, sköt om er. Detsamma.